trycka lite gult, eller riva gult menar jag. Vad gör du? Jag gör en McDonald's. Jättefint. Välkomna till Duel The Gaming. Ja, tack. Idag är en jättefin fredag och vad ska du göra? Jag ska försöka komma upp här på väggen tänkte jag. Det gick inte. Nej, var träffade den någonstans? Den träffade där uppe så ramlade du ner. Jaha. Jag ska försöka lägga lite tak i tanken. Nej. Ja, jag fångar dig. Tack. Det här gick inte bra. De verkar inte gå riktigt rakt. Jag tror de är som pilarna. Juhu. De går ju lite som de tycker. Ja, precis. Så, nu ska vi se. Här ska vi köra in... Tänkte du på vad jag sa? Nej. Nu ska vi se. Ja, okej. Gamla klassiken. Ja. Nu ska vi se. Här kör vi in hela skiten. Nej, vi skulle inte köra in hela skiten där, nej. Sa flickan. Ja, precis. Vi kan ta... Jag tror inte det behöver vara så jäkla stort. Det blir ju bara svårt att fylla utrymmet då. Ja, men det är väldigt mycket stolar och skit som ska in här. För att det är ju trots allt en flygplats McDonald's vi snackar om. Ja, det är det ju för sig. Det är mycket folk som kommer hit och vill äta den här utsökta maten. Så det är verkligen bara bara att följa denna utomordentliga vägg här. Ja, du har någon ritning, eller inte ritning, men du har en bild på McDonald's upp och titta på, va? Ja, jag sökte på McDonald's Minecraft Interior. Aha, du sökte på Minecraft, okej. Okay. Ja, tänkte att då kunde man ju få lite snygga grejer. Så jag har lite av just färgkombinationerna, och det var ju typ det här. Och sen vill jag ha ett rutigt golv, och då har jag valt... de här, birch wood planks och dark oak wood planks. Åh, oh, jäkla, du var mycket vit clay vi får över. Jaha. För du måste ju ta bort det här golvet. Ja, just det. Vad spännande. Vad ska vi med det till? Ja, du. Vad vi ska med golvet till? Ja, vi kan bygga en till båt. Ja, det kan vi göra. Ja, en vit båt. Ja, precis. Nej, det ska vi såklart inte göra. Nej, det ska vi fasen inte göra. Borde ju räcka med att jag sätter in, för det blir väldigt tajt här, men... Nej, det känns inte bra. Det måste vara mer utrymme. Man ska ju ha lite plantor och sånt här vid väggen, tänker man ju. Ja, för jag tror McDonald's brukar ha sån här typ lite buskar och lite så här skit utanför, va? Ja, men jag kör... Och sen tycker jag att det är ganska fint. Ja, jag med. Jag ville ha typ som lite parkbänkar och lite skit. Ja, exakt. Där. Ska du ha uteservering? Inne. Jag tänkte bakom McDonald's. Ja, men jag tänkte om du ska ha servering utanför. En sån där klafsare hörde jag. Han sitter i fönstret. Ja, klafsan! Söder klafsan. Ja, men liksom utanför själva McDonald's-väggarna. Aj! Ja, precis. Utanför, ja. Ja, det är ju fortfarande inne. Fast inte inne på McDonald's. Inne på flygplatsen, ja. Ja, in-ute-servering. Ja, exakt. Behöver du inte ha något tak? Då blir det ju... Fan då! Oj, suttit ut med svärd här. Jag kom på en grej förut. Det gjorde du. Ja, det är mer riktat till tittarna tror jag. För jag sa ju det nyss till dig. Ja, ja. Bara för att det blir slabstak så kommer vi se hela insidan här på kartan. Just det. Och jag tror det kommer bli skitcoolt. Mm. Då borde vi nästan sätta slabstak typ på McDonald's och så också. Så att man ser in där med. Ja, why the hell not? Det kan man ju göra. Se. Det är bra ord. Ja, det är det. Ska vi se. Det är ord som är bra. Ja. Just det är Hakuna Matata. Ja, exakt. Jag kommer att tänka på fan vad det var för någonting. Sen fick mitt huvudbry och då glömde jag bort. Fick huvudbry? Mm. Finns det något som heter huvudbry? Jo, det är när man har någonting jobbigt att tänka på, tror jag. Ja, men det var ju det. Ja, det var det ju. Jag kommer inte att tänka på vad det var för någonting. Nej. Han du skett på. Ja, just det. Eller som det låter i videon. Han du skett på. Skett på. I vilken video? I gårdagens video. Jaha, du gjorde något skoj. Ja, jag hade loopat det där ett par gånger för det lät så roligt. Det har jag missat. Ja, det har du missat. Du har inte hunnit sett den än, va? Nej, precis. Rackars. Får jag ta sen? Det här... Vad kan det komma, tjej? Jag vet inte. Det kanske inte har kommit ut än. Nej, inte riktigt. Nej, det... eller ja, det har den ju.
Ja, den har ju kommit ut. Nu ja. Finns den ju ute. Ja, ni kan gå och titta på den så. Så finns den där. Och det där ser rätt coolt ut, det där golvet. Jag tycker det blir bra. Åh, det ser så gott ut. Det är choklad typ. Ja. Och någon typ, den ser nästan lite glass ut, va? Ja, precis. Glassit! Glassit! Nu du hör en bra låt av din partner. Glassit! Nu du hör en bra låt av din partner. Jag vill inte säga det. Nej, jag bara undrar om det var där. Ja. Eller om du inte visste hur texten gick bara. Jo, jag vet. Okej. Okay. För jag visste inte det. Nej, okej. Okay. Ja, det är en bra låt. Jag tycker han är bra. När det är sommarlov och du håller hovet, det är glassigt! Ja, jag gillar, vet du. Ja, absolut. Den är helt okej sommardänga som alla hatar. Det är en av de bättre sommardängarna, kan man säga. Ja, sen hade du den här... ingen som kommer ihåg. Sola och bada! I Pina Colada? Ja! Med Markolio? Ja. Det var så länge sedan. Sola. Jag tror jag måste dörra med rösten. Då fick jag... ja, just det. Jag fick... I huvudet fick jag den här... vi drar till fjällen. Men hur går sola och bada i Pina Colada? Jag tror det är samma melodi. Sola och bada i Pina Colada. Nej, det var det inte. Okej då. Det var... Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, jag kommer inte alls ihåg. Men... det är säkert tittarna. Ja. Det här var inte kul. Skriv melodin i kommentarerna. Ja. Du. Ufot. Ja. Jag vet inte hur det ser ut här. Jag tror jag är fel. Åh, jäklar. Nu ska vi se här. Det är så jäkla svårt att se. Ser du mig? Ja, där borta. Jag försöker omringa mattan här. Ja. Men jag vet inte vilket block jag är på. Nu är du på... Jo, men det är rätt utanför här. Är jag utanför? Jajamän, och sen blir det... Där alltså. Ja, här blir... där och... Är det rätt det här nu? Nej. Nej? Inte helt. Du ska alltså komma på det blocket som är utanför mattan. Ja. Nästa med tanken. Nu ska vi se hur vi... Rätt. För kan jag göra en kvart sida så kan jag räkna ut sen hur de andra blir. Ja... Där, rätt och där. Se till när jag går på mattan då. Eller vänta. Jo, men det är nog. Ja, men jag tror jag vill gå in. Så att jag blir på mattan. Ja, det är på den sista mattbiten. Ja, okej, okay. Så jag ringar in bara buskage. Aha, du tänkte så. Ja, inne vid kanten på den här Ja, på stenen där. Ja, precis, ja men det nu ser ut som... Nu är det rätt, va? Så konstverk du har gjort här uppe. Just. Nu är det rätt, ja! Nu är det rätt. Kanon. Stemmus erectus. Då blir det lite lättare. Så... För sen tänkte jag sätta glas i mitten här då. Spula lite på mattan. Nej! Dammsuga! Dammsuga! Dammsuga mulan! Mulan? Mulan, ja. Mulan är en film, va? Inte Mulan. Ja, Mulan är ju en Disney-film om en kvinna, eller tjej, eller tonåring, ska säga, som klär ut sig till man för att kunna bli militär. Jaha! Hon får inte vara med och bråka, och det vill hon. Hon vill jättegärna bråka, så att då låtsas hon vara en man. Okej. Okay. Har jag för mig att den handlar om. Jag trodde det var typ Pocahontas eller Aladdin. Typ. Ja, Pocahontas och Aladdin är jävligt lika. Ja! Jo, det är ju barnprogram båda två, tänkte jag. Så det är väldigt likt. Ja. Nästan lite suspekt likt. Ja, lite rip-offs där. Ja. Ja. Fast det är väl samma företag som har gjort båda. Ja, det är Disney båda två. Ja. Disney och allt som är jättefärgstarkt. Ja. Typ. Det har de väl. Det vill säga barnprogram. Ja, du menar sånt. Ja, de har gjort alla barnprogram. Ja. Ja, nästan i alla fall. Mm. Undrar hur mycket Disney drar in per år. Nu är det nog jäkligt mycket, då ska vi se. Men ja. De äger ju LucasArts. Så nu. Ja, just det. Och Marvel. Marvel också? Jajamän. Ja. Äger Spider-Man och Iron Man och alla de här. Varför då? För att de fick ett bra bud och sålde det. Ja, precis. Det måste ha varit något sånt, va? Ja, jag tror det. Vi drar till fjällen mest hela kvällen. Ute och... Åh, nu laggar den där. Ute och... Glider med snowboard och skidor. Så är det, ja!
Jag var på Markoolio i Eskilstuna när han körde live där. Aha. Och då drog han fram... Nej, gjorde han. Ja, då drog han fram den. Han är rackare. En jävla hund. Vill du också dra fram den? Ja, det var hunden. Jag tror det var du som flåsade först. Jag vill bara... pussa på hunden. Jag kollar, eller nej, jag kollar inte. Jag lyssnar på Markoolio varje dag faktiskt när jag åker till jobbet, för han är ju programledare i radio. Ja, nu blev det mitt slutord att han tog fram den, så då får det vara så. Ja, det blir bra. Jag får inte berätta min anekdot för hunden ringde. Ja, vad kul med Markoolio. Ja, Riks FM. Ja, just det, han är ju programledare där. Ja, ja, precis. På Riks Morgonzoo, eller? Mm. Som heter Morgonzoo för att det är ett par apor som är där och chattrar i radion. Ja, fast då, aporna har blivit utbytta under årens gång, så det är inte samma nu som det var från början. Nej, konceptet är samma. Vi måste hur som helst ta en paus. Ja, det ska vi verkligen göra. Och så ses vi efter pausen, och då kanske jag har lagt klart det här golvet. Mm. Och så var vi tillbaka, och... Mm. Ja, nu var det rött där. Bra. Ja. Så är det. Kolla siffrorna. Ja, kolla siffrorna där nere på frapsen. Röda siffror vid inspelning och gula vid icke-inspelning. Ja, du kör med dem där nere. Jajamän, i höger eller vad säger jag, vänstra hörnet. Mm. Här nere ligger de här. Du pekar med pekan. Syns den i videon? Jag har gjort så att den syns, ja. Aha. Ja, det finns ju en sån grej, va? Hide cursor. Ja, precis. Och det är folk som frågar ifall jag har Mac bara för att jag har en svart pekare. Ja, just det. Har du det i Windows också, eller bara när du spelar in som det blir svart? Nej, det har jag alltid. Aha, okej. Okay. Jag tycker den har bättre kontrast än den vita. Mm-hmm. Mm. Den är svart och har vita kanter. Och jag gillar det. Jag tycker det är snyggt. Ja, och du har PC. Jag har PC, ja. Ja. Annars skulle det bli svårt att spela alla spel när vi spelar. Ja, lite så. Och ja, och så. Nu ska vi se vart jag ska ha... Nu ska vi se. Vart jag ska ha... Det smittar. Själva köket, det kan man ju köra här kanske. Ja, det har man väl alltid längst in, va? Ja, man behöver inte se fritösen och sån där skit. Få en kolrum med vatten i och låtsas att det är olja. Ja, men om man gör... Just det, jag fick i kommentarerna kolrum, svenska, kittel. Kittel var det, just det! Så är det. Så. Tack ska ni ha för de orden. Allt för vänligt. Ja, det var det. Ta tillbaka det. Det var allt för vänligt. Ja, just det, precis. Det var inte lagom, det var för mycket. Det var alldeles för mycket. Jag gillar inte folk som är jättevänliga. Nej, det är läskigt. Ja. Men då kör vi det här då. Hur ser den här ut? Då har de ju... Ah, då kan man göra en liten ingång här bakom, ja. Just det. Då kör vi där. Och här är ett låtsaskök här. Där, ja. Perfekt. Okej. Okay. Och sätta någon furnace och kolven och så. Och här kan man ha... Rullband. Ja, det ska bli. Du kan ju hämta järn i järnfarmen om du vill ha järn. För det är ju jättenära. Ja. Järnplatta skulle jag behöva kanske. Mm. Det finns ju guld också nu ju. Guldplatta. Ja, det kanske man ska ha på bricka typ. Som, ja, det går ju. Gul bricka. Har de gula brickor på McDonald's? Jag vet inte. Nej, jag vet inte jag heller. Det är lite olika tror jag. Ja. Nej, tror du det? Att det är olika? Ja. Är inte de så här som har exakt samma över hela världen? Oh, det kan det vara. Det känns som ett sånt företag. Här är ju Softies eminenta järnfarm som folk frågar efter hur vi har gjort. Och det kan man ju se i en video. Ja, det kan man se i en video. Mm. Och sen är det många som har frågat om vi kan bygga en järnfarm. Och ja, det har vi gjort den där. Är det folk som frågar det? Ja, ja, ja. Det är det. Ja, men då så. Då vet vi det att den är här. Mm. Och den kommer att funka 1.8, men den kommer att vara jätteseg vad jag fattar, som typ nästan inte funkar alls. Ah. Ja. Men det är inget kul att bygga en i 1.8, för då kan du inte bara kasta upp två villager i varje bur. Då måste du sitta där uppe och byta med dem så att de förökar sig. Ja, just det. Så man får dem att... Så vill man ha en järnfarm, bygg den innan 1.8. Det ser så coolt ut utifrån det här. Ja, visst gör det där. Det ser asfränt ut. Ja, det här är jag jäkligt nöjd med än så länge. Mm, mäktigt. Och här är ingången sen då. Ja, vi får fixa till det någonting där. Vi ska göra en sorts väg då, som en sorts väg. Det finns ju bara en sorts väg kanske. Ja. Nästan. Ja, en bilväg och en gångväg finns det i sig. Ja, det gör det. Jag ska bara hämnas lite här att en skelettus kommer då. Och sen pratar vi om att ha parkering utanför också. PvP-ar mig. Ja, men det har vi plats med. Mm, ja, det har vi.
Ja, men då kan vi bygga bilar där ute också. Det är jättefina så här Minecraft-bilar, ja. Ja. Traktorer och lastbilar. Det vet jag inte om jag har sett någon byggt någon gång. Lastbilar, nej. Garanterat att folk har byggt det, men jag har inte sett det. Se, där var den. Weighted pressure plate, ja. Mm. Ska man se hur den ser ut. Jag tänkte med sådana här rullband där de lägger in maten som kommer ut till från köket här. Okej. Tänkte jag mig typ... Eller man bara, nej, vi kan göra en lucka där bara. Där får de lägga in färdiga maten helt enkelt. Inte en trapdoor. Nej, det går ju inte att ha för en lucka eller ett hål. Nej. Det går ju inte. Man kan ha en vikt lucka. Ja, ja, i hålet så liksom, ja. Ja, ja, det kan man ju ha. För det går väl att sätta där som jag såg, ja. Så ser det ut som att det är öppet nästan. Nästan bara, så. Ja, du tänkte så, ja, just det. Mm. Sen ska vi såklart ha kassaregister. Ja. Cash register. Mm. Och då funderar jag på... Stentrappa går inte att göra. Det måste vara stonebricks, va? Eller cobblestone. Ja, sten går ju inte. Nej, jag ska prova... tre. Jag du kan väl typ sätta... Ja, sådär. Jag sätter typ en... tavla på den. Ja, då kör vi en kassa här också. Det finns ju massor med tavlor ner som du gjorde förut. Kassa där. Ja, just det. Precis. Gör det. Tavlor. Mm. Vart la vi dem då? De ligger i en av kistorna där. UFO gjorde massa tavlor förut, för jag skulle sätta det på glowstonen som sitter i väggarna, men det här huset är för stort så tavlorna syns inte på ena sidan om man står på den andra. Så det var lite tokigt. Och det går ju inte att gömma spakar eller någonting heller, så det går inte att ha redstone lamp, så det var, fick bli glowstone. Men det duger nog. Tänkte du tavlor, vad sa du, på cash register eller där uppe där vid menyn? Ja, det är med i och för sig. Tänkte... Men jag tänkte på kassan. Ja. Typ som en display. Ja, ja, okej. Okay. Man ser hur mycket det kostar. Ja, då skulle man ha item frames som något coolt i. Vad ser det ut som en... Du kan sätta en skylt annars. Och sen skriver du någonting, bara 367,50 eller någonting. Lit ska det stå, såklart. Ja! Jäkla vad dyrt. Pinnar. Ja, det är skitdyrt. 1337 spänn, då är man hungrig. Då har vi bara en för tre skyltar i och för sig. Så... Ja, precis. Då var man jättehungrig. Three skiles. Hur många stackar var det jag räknade ut att det skulle gå till golvet? Det var 78 eller någonting. Ja, det var något sånt. Ja, och då går det åt lika många till taket här också. Så. Jag tar bort den där djärten nu. Jag tar dollar 13.37. Big Mama. Big Muck. Och CO för det heter. Ja. Åh, coolt! Och så här tar vi... Kom och titta. Dollar... Ja, precis. Så där, ja. Och 25. Och då är det en Chasburger. Chasburger. Ja. En assburger. Ja, det skulle såklart stå. Ja, självklart. Så folk vet vart de, att de har hamnat rätt. Ja, precis. 2,25. Nej, dollar var det första, ja. Som man skriver i USA. Ja. Asperger. Junior. 0,666. Oj. Dollar 0,666. 0,666. Ja. Dollar. Ja. Det blir ju en 6,66. Ja, det blir det. 6,66 tar vi då. Så. Ja, precis. Och vad annars... säljer man då? Devil's fry. Devil fries. Devil fries. Det är rätt coolt. Ja. Det är så här med jättestark krydda på. Ja, precis. De har börjat med någonting på Max som heter crisp. Oh! Extra crispy pommes frites. Aha, okej. Okay. Det är jag lite nyfiken på. Om de är typ stenhårda. Ja, kanske extra crispy. De måste fixa så inte tavlorna åker iväg över hela världen. Ja, ja, jag fattar inte det. Whee! Men de typ åker in i block eller någonting som de sitter på och sen far de bara iväg åt något håll. Ja, men det blir bara stora tavlor, då skiter jag det. Vi kan ha... ska vi se, det är läder och pinnar för att göra item frames.
Ja. Jag tänkte om man sätter en painting i en item frame så ser det ut som någon sorts skylt. Meny grej till Mojs. Ja, den blir ju vit då. Ja. Vi kan prova. Vi har ingen läder här antar jag. Nej, det kan jag inte tänka mig. Men kosfarmen är väl här någonstans? Ja, den är... Ja. Ja, den är nästan hemma. Ja, där är den i och för sig. Vi har proppat med läder. Har jag en derperad där, ja. Och hej! Vilken tid det tar att lägga taken när det är slabs. Ja. Det är mycket jobbigare. Här var kossorna. Men då kör vi vanligt glas i taket, va? Vanligt, ja, precis. Kuber. Ja, nej, vanlig färg. Ja, precis. Det menar så, ja. Ja, kuber måste det ju bli. Jag skulle vilja ha så att det fanns liggande paints som de låg ner som slabs. Ja. Och sen skulle jag även vilja ha någon typ av staket som man kunde lägga på sidan så du kan få liksom horisontella pinnar. Ah, så sticker det ut så. Det vore fränt. Ja, för du kan hänga saker i dem och du kan binda ihop saker med det. Ja. Det finns ingenting som är så. Det är typ... Ja, det är just helt vanligt staket i så fall. Om du ska ha någonting som ens liknar det. Ja, för att få liksom en pinne utåt så måste man ju sätta två staket. Ja, det precis. Det har man gjort förut när man ska göra sådana här skyltar som ut. Typ på saloner och sådär. Ja. Det går också med... vad heter de? De heter... Fensgate. De är lite smalare. Ja, ja, okej. Men som sagt, en liggande staket skulle jag vilja ha. Typ en liggande? En liggande. Bara det räcker gott och väl. Inte ett. Nej. Nej, en liggande, ja. Mm. Typ att man, som med piston och sånt där, om du placerar på sidan av ett block så sticker den ut, eller ja. Placerar, ja, beroende på hur man tittar. Det skulle ju funka. Leder. Det är bara att köra samma textur fast liggande. Se om du, jag lägger ner väldigt mycket tid känner jag nu på menyerna. Ja, men det är bra att det blir detaljerat. Ja, men det där blir bra. Vi kan, jag kan lägga något kött eller någonting om det istället. Det är ju risken när man gör så här stort bygge, det är att man skyndar på för att det är så jäkla stort och så blir det inte så jäkla episkt ändå sen för att då är det bara en stor ful grej istället. Ja, vi tar en pinne för att vara pommes frites här då. Så ja, just det. Pommes frites, kött och vatten. Kött och potatis. Ja, kött och potatis, ja. Är det någon gammal kommentar eller någonting? Ja, det var ju på en av våra första Q&As så var det någon som frågade om vi gillade... Ja, det var väl alltså potatis, sås och kött, eller kött och sås eller någonting. Ja, för jag vet att jag har läst eller hört det någon gång, fast väldigt länge sedan. Ja, okej. Okay. Du hade ingen mula här, eller? Nej, jag har ingen mula. Men det finns kobber, du gör en mula. En förnase, ja. Finns det kobber där? Jag tänker att jag visste vad du menar. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och så får jag väl grilla med trä. Ja, ta över planker. Ja. Mula, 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 mula. Just det, kan jag ju berätta. Det tar 10,66 minuter att smälta en hel stack med någonting i en ugn. En stack ju? Ja, en stack ju. Det kollade jag upp till förra avsnitten. Nu, när vi satt, då när vi satt och väntade på att smälta massa glas eller vad det var. Ja. Va, hur lång tid tar det innan vi kan spela in? Ja, vi ska se här. Just det, ja. Jag googlade fram hur lång tid det tar. Så, men det här börjar se bra ut. Det börjar bli riktigt här. Tak i på McDonald's, det är ju sådana som du har skulle jag vilja ha. Mm, precis, det förstår jag. Men det har väl inte du något över till det? Nej, inte direkt. Nej, jag funderar på något annat som är brutigt. Det kanske får ju ett eget tak helt enkelt. Ja. White stain, det räcker ju inte. Ja, det blir svårt då. Ja, du ska ha hela block. White, ja, precis. Om man kör rutnät med white stained och... nej. Fast jag vinner och hellre att du har slab, så då ser vi ju på kartan. Ja, jag får vänta med taket helt enkelt. Är det här huset med på flygplanskartan? Alltså... Ja, jag kan titta. Jag tittar gärna där, för jag skulle vilja se hur det ser ut. Mm, då får jag väl ta bort kartan och sätta dit igen. Ja, precis. Det kan vara med på den ena, jag vet inte riktigt. Så jävla snygg den här squidfarmen alltså. Den är inte riktigt klar. Nej. Oj, nu kommer den. Ja, det ser så bra ut. Hela med. Där. Ja, på... Ska ta undersidan här också. Oj. Så. Nu genererar den. Mhm. Mm. Spännande, spännande. Man lär inte se så mycket. Väggarna syns ju inte. Härligt.
Är det men där? Du, ditt tak syns ju. Va? Ja. Gör det? Ja, visst är du. Oh! Jag blev... Kolla. Det ser ut som en Pokémon-boll. Ja, det var någon som skrev i kommentaren också. Ja. Jäklar vad block jag satt ut. Ja. Skitstort träd i mitten där. Det ser ut som ett stort träd. Ja, ja det är fyra träd. Ja, men vad fasen... Men den... den här... Det är kvartslabbar, de kanske kom senare. De syns väl inte då. Nej, men det här är inte kvarts. Nej, det är det i och för sig inte. Den syns ju inte, nej. Hmm. Nej, det är inte skugga heller. Det är ju verkligen sten. Ja, jag har ingen aning. Det... Nej, det där var märkligt. It's a mystery to me. Huh. Måste jag kolla uppdatera den andra kartan också bara. Ja. Okej, ska jag hunden samtidigt? För han ringer nu igen. Kan... Ja, han gör det. Han har en hemsk nyhet. Va? Ja. Nej, jag hör inte det på ett annat språk. Kan vi snabba oss lite här och göra en grej? Hundska, ja, absolut. Då vi ska har se. Ju hela 5 minuter på oss. Ja, just det. Den och den får du. Mm. Ska vi upp och sätta i mitten? Ja, precis. Ska vi se om jag kan ge en softis här då? Ah! Ja. Ser du hur det ser ut underifrån? Ja, det kan vi göra. Och från kartan. Ja, se om glaset syns. Mm. Och vad det blir för färg, om det blir någon textur eller om det bara... Det borde inte synas. Nej, jag tycker inte det heller. Det får ju inte plats att bli någon textur när det bara är en pixel. Nej, jag vet inte. Nej, jag tror inte glas syns. Inte. Om det inte blir så vitt eller något istället. Ja, det kan det bli. Eller ingenting alls, som sagt. Vad gammalt det känns att ha glasblock, tycker jag. Bajs, det känns så old school. Ja, det gör det. Så. Nu är det överallt. Vad fort det gick. Ja. Puffy. Åh. Måste titta. Åh, måste kolla på kartan också. Ja, men det här gillar jag. Mm. Vad tycker ni om flygplatsen hittills? Ja, precis. Det är sånt det är kul att veta. Ja, är det någonting att ha det här? Skulle ni vilja åka i den här flygplatsen? Och ja. Typ gå ut här ingenstans och åka med det här flygplanet där borta. Ja, precis. Nej, men det blir en trappa här, kom vi överens om. Nu ska jag titta här, höjdskillnaden. 72 där. Mm, jag nej, det syntes inte på kartan. Nej, det gjorde inte det. Nej. Nu ska vi se. Det är ett block högre här än vad det är där. Ja, ja. Så blir det en rejäl trappa. Ja, det hörde jag där. Ja, det var inte så farligt då. Men ändå, om ni vet varför de där slabsen syns, men inte de andra, så vill jag jättegärna veta det. De syns inte, de syns. Why? Ja, för då vill jag att de här också ska synas. Why? Jag hade ju hellre att de här syndes och de där var osynliga. Ja. För de där vill jag ju inte att de skulle synas. Ja. It's a big mystery. Ja, det är huvudbry. Vad är det här? Hade vi en tårta? Det var en workbench där. Jaha, så då är det en tårta där istället. Men då gör vi så här då, att om tittarna gillade videon så ska de jättegärna tumma upp den, tycker jag. Mm, följ med mig så länge. Och sen finns det lite länkar i beskrivningen som vanligt som går till våra hemsidor. Så ni kan kolla på, står allt om oss och ni kan ställa frågor till oss och helt enkelt ta kontakt med oss på olika sätt. Och glöm inte att följa oss på Twitter också, där är jag väldigt aktiv. Och någonting vi aldrig brukar pusha för, det är ju vår shop. Ja, precis. Det har nästan aldrig hänt. Nej. Det var typ i början, vad vi gjorde. Vi har ju en shops på Spreadshirt som egentligen sköter sig själv. Som vi, ja, aldrig, som vi aldrig liksom gör någonting med. För ja, det var lite i början när vi startade kanalen och så. Ja. Tänkte vi att då skulle vi ha tröjor med vår logga och så. Ja. Gå gärna in där. Det är, länken finns i beskrivningen, så jag kommer inte ihåg vad det är för länk ens. Du är gaming.spreadshirt.se. Ja, så enkelt var det nog. Ja. Så det är tröjor och det är liksom väskor och jackor och skitar. Mm.
jättefina grejer. Muggar har en del köpt faktiskt. Väldigt många har köpt muggar och tröjor. Ja, det är faktiskt rätt många som har gjort det. Mm, det är kul. Fan, det ser bra ut alltså. Det här ser skitfrant ut. Jag är riktigt nöjd. I love it. Tänk vad bra att vi hittar en mesa. Ja, precis. Annars vi. Hade... Ja, okej. Okay. Programmet då. Ja. imorgon, FTB. Imorgon är FTB. Då jäklar, då ska vi... Jag säger bara... Zion, zion, zion. Så jag håller i en wand här. Ja, just det. Zion, zion, zion. Precis. Ja, men det blir skitbra. Då hörs vi imorgon. Ja, det gör vi. Mm. Hejdå! Hejdå! It's gonna sit.